Hej alla bloggläsare! Hoppas att ni alla hade en väldigt trevlig julafton igår. Så jag vill passa på att önska er god jul så här lite i efterskott, även om jag inte tycker att julen är riktigt slut än. Själv så firade jag jul tillsammans med min pappa igår. Och vi hade en god middag med mycket hemmalagat. Mycket veganskt såklart. Och väldigt lugn kväll. Det var jättetrevligt och jättelagom med allting. Så jag hoppas ni alla hade en minst lika mysig julafton, även om ni kanske var lite fler. Jag vill passa på att önska er alla ett gott nytt år också. Nu kommer ni inte hinna med fler vlogginlägg innan nyår i alla fall. Så jag vill önska ett riktigt, riktigt gott avslut på 2015. Och en väldigt bra start på 2016. För det här året som kommer bli riktigt, riktigt awesome faktiskt. Ha det bra. Var rädda om er. Och ha det jättemysigt med familj, vänner och allt vad ni nu hittar på i juletider. Hej då!